Christian, god vinst ikväll, 5-2 Djurgården. Vad säger du om matchen och de siffrorna, just 5-2? Jag tycker vi kommer ut ganska svagt och har en ganska svag första period. Men med lite tur och lite stutta på våran sida så leder vi med 2-1. Jag tycker inte vi förtjänar det, men vi kommer ut i andra och visar vilket lag vi är och hur vi håller i taktpinnen. Och då får vi också utdelning och efter det tar vi över matchen. Du gör mål, får passning av Edvinsson. Ni trivs med att spela ihop? Ja, precis. Det är jättekul att spela med Simon och se han utvecklas varje dag. Han är en fantastisk människa, så det är otroligt kul att få med på hans resa. Och sen att han passar till mitt mål är ju klart jättespeciellt också. För vi ska inte vara, framförallt jag ska inte vara så långt fram, så att det är kul att man kan göra mål också. Kan du plocka ut, vad gör ni allra bäst idag ute på isen? Jag tycker vi svarar efter första perioden. Vi är besvikna och ska inte leda första perioden, men jag tycker vi kommer ut i andra och det är en styrka att kunna vända på en match på det sättet och ta tag i taktpinnen, och det är någonting vi tar med oss ju längre säsongen går. Är det någonting man säger där mellan perioderna som gör att ni orkar vända, eller hur gör man det? Nej, men vi pratar väl om att vi inte var speciellt nöjda, utan vi kan mycket bättre, och det syntes väl lite att vi hade vilat lite extra dagar nu under uppehållet, eller inte uppehållet, men det var några matcher som vi var lediga. Så att det kommer mer och mer, och nu får vi ladda dem på lördag här, så att det ska bli kul. Är det extra gött att slå Djurgården? Det är extra gött. Tack så mycket.